Hej! Nu tror jag bestämt att vi är igång här. Dagens livesändning i tisdagstipset med mig Anna-Karin Svanå. Idag ska vi prata om syftningsfel. Alltså det där som gör att läsaren blir lite förvirrad och inte riktigt förstår vem är det som säger eller gör vad i en scen. Men först vill jag bara prata lite om Bokmässan. Och nu menar jag Bokmässan i Göteborg, den som är i slutet på september. För mig och många andra är ju detta en av årets höjdpunkter. Så jag ser verkligen fram emot det igen. Jag kommer vara på lite olika ställen. Dels ska jag vara i Wastories monter som ligger nere på barnavdelningen på A-delen. Och där finns ju boken Flickan och kriget. Nu skulle jag ju haft den att visa upp här. Det glömde jag ta med mig. I alla fall. Den har Anneli Karlsson skrivit och jag illustrerat. Så den kommer jag kommer vara i den montern delvis. Men jag kommer också vara hos litterära konsulter mestadels. Och den montern ligger på andra plan precis vid Café Skriva. Så om du kommer till Bokmässan så hoppas jag verkligen att du tittar förbi där och hittar den lilla hörnan. Så kan vi träffas och prata. Det kommer finnas, någon litterär konsult kommer ju vara där hela tiden. Det kommer vara en hel del olika programpunkter. Bland annat så är det en rad författare som ska ha release för sina sprillans nya böcker. Och då har de varit med i ett projekt som heter Från bokidé till bokmässa. Så de har jobbat stenhårt under hela det här året för att få klart sina böcker. Så det är jätteroligt. Sen kommer det också finnas tillfälle att få speedcoachning. Och det betyder att du som vill bolla lite grann en liten stund, dina idéer om det du skriver. Du kanske har med dig en sida text, en eller max 2 sidor som du tar med dig och låter någon av lektörerna läsa och få lite snabb feedback på det. Så finns det möjlighet, man går bara dit och säger att hej, jag vill ha speedcoachning. Så finns det en lista att skriva upp sig på om det råkar vara kö. Och man hör ju på namnet, speedcoaching, det är ju väldigt, det går ju fort. Det är inte så lång stund man pratar och det är inte så mycket text det handlar om. Men det är ändå en väldigt god känsla tycker jag. En fantastisk möjlighet att få den här lilla knuffen kan man säga. Åtminstone så jag har upplevt det själv när jag har fått speedcoachning på något som jag har skrivit. Man får någon som läser och kan ge lite grann tips om vad som är bra och vad man kan tänka på vidare. Dessutom så kommer jag vara där och prata lite grann. Jag tänker göra något som heter tisdagstipset special. Det vill säga, jag tar upp sådana här frågor som jag redan brukar ta upp i mina livesändningar. En del frågor som jag redan har fått har jag inte hunnit besvara än i någon av dessa livesändningar. Men jag tänker ta chansen och göra det live på liksom IRL som man säger på Bokmässan. Och då tänker jag att om du är där så skulle det vara så himla trevligt att få ses. Om du kan komma dit och så kan du kan ställa dina frågor direkt där. Men jag har också frågelådan öppen så att säga. Och det betyder att du kan skriva frågor i förväg. Antingen genom att skicka ett PM till mig. Eller skriva i kommentarsfältet här nedanför. Så tar jag med mig de frågorna och så kommer jag ta upp dem vid några olika tillfällen på Bokmässan. Jag är där alla 4 dagarna. Så det kommer vara något tillfälle varje dag åtminstone. De här tiderna kommer synas på Litterära konsulters hemsida. Jag tror även på Bokmässans app. Eller så tror jag i alla fall. Och jag kommer ju såklart skriva de här på denna Facebook-sida också. Så du kan kanske pricka in rätt tid. Jag vet själv hur himla svårt det är att hinna till alla de ställena man vill på Bokmässan. Man kan åtminstone göra ett försök. Det skulle vara jättekul att träffas. En sak som jag vet att jag ska ta upp, för det har jag fått frågor om tidigare, det är det här med vad som är egentligen skillnaden mellan att skriva för barn och att skriva för vuxna. Är det något särskilt man behöver tänka på? Så det ska jag ta upp, det vet jag. Annars så beror det lite på vad ni vill att jag ska prata om. Så ställ frågor. Och ge mig lite tips om vad jag ska tipsa om, så att säga. Dagens ämne var ju då som sagt syftningsfel. Det är så att vissa sorters syftningsfel beror på grammatiska saker. Jag har ju tagit upp det här förut. Om man råkar skriva hans istället för sin
så kan det handla om helt fel människa, om man egentligen har tänkt. Men ibland handlar det också om bara hur vi som läsare associerar när vi får lite olika information efter varandra. Om vi till exempel har en scen där 2 tjejer pratar med varandra. Vi har Malin och Lotta kan vi säga. Och då är det alltså 2 personer som båda kan kallas hon. Och där kan det bli lite förvirrande. Vem är hon i vilken mening? Om vi till exempel säger så här. Det börjar med en beskrivande mening. Malin suckade. Sen kommer en replik. Jag vill faktiskt inte det här, sa hon. Vem är då hon? Är det Malin eller är det Lotta som hon pratar med? Ja, då är det så att läsaren automatiskt associerar det som beskrivs först i en mening med en person och det som kommer direkt efteråt i en replik. Då tänker läsaren att det är samma person. Så att hon i det här fallet blir då Malin automatiskt. Och hade det inte ens stått sa hon, så det är självklart i läsarens huvud att det är Malin som säger här. Men om det då inte var Malin, det kanske var Lotta. Och det vet författaren. Författaren har allting helt såklart i sitt huvud. Då måste det faktiskt skrivas ut med sa Lotta. Malin suckade. Jag vill faktiskt inte det här, sa Lotta. Då blir det jättetydligt. Sen kanske kommer ytterligare en mening efteråt. Hon kliade sig på näsan. Var det då Malin som gjorde det eller Lotta? Ja, det beror ju på hur du skriver. Om det kommer direkt på samma rad som repliken. Jag vill faktiskt inte det här, sa Lotta. Hon kliar sig på näsan. Då är det så helt självklart att det är Lotta som kliar sig. Om det hade varit Malin som gjorde detta, för det vet författaren i sitt huvud som ser hela scenen framför sig, då måste man faktiskt göra 2 olika saker. Eller man kan göra 2 olika saker. Det första är att byta rad. Ni vet, varje ny replik ska vara på nytt stycke. Och det som kommer efter repliken ska också stå på ett nytt stycke. Om det är någon ny person som gör någonting. Så med nytt stycke så blir det tydligt att det är inte Lotta. Och ännu tydligare blir det om det står Malin kliade sig på näsan. Så med sådana här små enkla saker som att faktiskt skriva ut ett namn och tänka på var man bryter för nytt stycke, så kan man göra det mycket lättare för läsaren. Och det är det som är hela syftet när vi skriver, eller hur? Vi vill ju förmedla någonting till läsaren. Läsaren ska få en upplevelse och inte känna sig helt förvirrad. Det här kan vara lite svårt att få syn på själv. För att som sagt, man vet ju själv hur man tänker när man skriver. Man har ju allting i sitt huvud. Men då kan man få hjälp av någon annan som läser texten och kan peka ut. Men här är det faktiskt lite rörigt. Här fattar inte jag vem det är som säger vad. Eller vem som gör vad. Så ta gärna hjälp av andra om du inte ser dina syftningsfel själv. Men kom gärna ihåg det här med att bryta rad. Det är ett jättebra knep. Det här tipset var lite kort idag. Tycker du att de här tipsen är ganska värdefulla för dig? Jag har fått höra så mycket positiva kommentarer så jag förstår att de faktiskt gör nytta. Men samtidigt så är det ju väldigt kortfattat. Mina förklaringar är korta, exemplen är jättekorta. Skulle du vilja ha lite mer av det här? Bättre förklaringar, fler exempel och dessutom kanske övningar som gör att du kan träna på det här själv i din egen text. Ja, men då kommer det faktiskt en bra grej snart. Nämligen en onlinekurs. Jag har pratat om den förut. Den är på gång. Den är inte klar. Men är det så att du skulle vilja få lite förhandsinformation när den kommer, så kan du göra en intresseanmälan. Och jag lägger ner en länk här i kommentaren efteråt, så kan du se. Bara klicka där och skriva in, så vet jag att du är intresserad och då kommer jag skicka information till dig först. Så att du inte missar den. Det är absolut inget krav på att man måste gå den här kursen sen, utan det är bara en intresseanmälan. Det var allt vad jag hinner med idag. Trevligt att du varit här och tittat. Jag hoppas att du får en riktigt bra skrivarvecka och sen hoppas jag såklart att vi ses på bokmässan i slutet på september. Hej så länge!